Då är vi i Trollsjön i Eslöv. Vi spelar deras 18-årsbana. Vi är på hål 1. Tänker vi har lite ljuset emot oss så att vi kör igång direkt. Vi har hål 1, 97 meter par 3. Korgen är hyfsat straight fram. Vi har ett mando på högersidan. Jag går med min clubdirektor. Säger dem. Se om jag kan komma in här. Yes, jag vill prova en falk. Är det en putt, va? Ja. Börja med en birdie. Snyggt. Birdie hål 1, hål 2, 20 meter, par 3. Mando direkt här från 10. Korgen är ganska mycket till höger så man bör gå runt allting här. Jag går till sidankast. Nästa. Och jag provar backen och jag kör falken igen. Birdie hål 2 också. Bra start. Välkomna till hål 3. 79 meter på par 3. Korgen är rakt fram. På andra sidan de träden där borta. Jag försöker gå en sidearm uppe i det greppet där uppe. Efter 3. Helt ny disk om man inte vill se hur detta går. Jag har också forehand, Phenom. Vi har play. Filip går för birdie, hål 3. Strax innanför 10 meter. Hål 4, 83 meter, par 3. En damm här borta efter dessa buskar när man ser här är ju ganska tidigt. OB hela vägen. OB hela vägen på högersidan, på andra sidan stigen där borta. OB framme vid korg också, så att det är ett ganska tryckigt hål. P3X. Ser ut att lagt sig bra, va? Yes, jag tror Filip ligger bra så jag kan prova något nytt. En PA3, Archer 3. Kom tillbaka. Så de blir ganska så lika. Victor var närmst. Birdie-luckan har vi här. 5-6 meter där någonstans.
Mycket bra. Och så kör vi håll 5 då. Det är 94 meter, par 3. Hål är in till höger där borta. Man ska runt några träd. Alternativt går man rakt igenom här om man har lite mod till det. Har man riktigt mycket mod så går man där uppe. Stor hajser. Jag har inte så mycket mod. Rest ut i vattnet. Sidearm, Nordic Trenon. Inbounce. Inbounce. Det var falken igen. Vilket falk idag. Skulle gå till dåligt själv när sjöken. Jag måste säga Johan falksen. Ja, den där är fin. Panna ut och så bara glid in på korg. Den är parkerad. Mycket bra, Victor. Riktigt bra. Jag har spelat denna banan många gånger, men jag har aldrig sett någon parkera detta hålet så bra som Vigg gjorde. Så att, det är gött. Mycket bra. Börde igen. Snyggt. Yes, hål 6. 81 meter par 3. Hålen är bara rakt fram. Men jag kommer gå upp Heisegat som är här inne. Ta min Nordic Venom. Fin ut. Mycket bra. Yes, blir svårt att slå Filles kast. Så vi får väl satsa på korgen helt enkelt. Jag gillar det. Samma kast. Jag gillar det. Korg eller trä, det är det som gäller. Kvackar på korgen. Tror han är närmare faktiskt. Eller? Den rullar. Ja, den ligger så precis framför. Vi får se hur mycket Victor tog CTP med här också när vi ändå håller på. Så han kunde alltså göra det bättre än mig. En hel disk. En hel disk bättre. Börde igen. Mycket bra. Då är vi på hål 7. Jag har tagit en liten promenix från hål 6. 75 meter på 3. Korgen är inte vänt för den gången. Så jag testar min ändekorg. Ser bra ut. Parkerad, va? Mm. Ja. Yes, Filip parkerad igen. Så då får vi köra på kedjor igen. Kedjor eller träd. Vi ser om jag kan... Nej, jag kommer inte kunna ta en position så jag ser kort. Lite för straight, men det är ett bra kast. Bra kick, men ja. CTP igen. Sätter dem en splice. När jag puttar dem. Då är vi på hål 8. Har tyvärr ingen längd på detta hålet. Men det är väl 70. Strax under 70 tror jag. Par 3. Precis som de andra. Tycker detta är ett lite halvknixigt hål. Men jag tar min P1. Får jag ner bakom dessa träden en bit bort. Min P1. Så vi kan göra. Det var Razor Claw 3. Ser du var den till vägen? Alltså du skämtar med. Tuff birdie putt. Om vi ens kan kalla den birdie putt, men vi gör ett försök. Ja, det är ett par i alla fall. Korgträff. Par. Blir det på detta hålet. Nej men. Bra då. Du behöver 9. Har inga uppgifter på denna heller tyvärr. Det är en par 3 som är mycket vettigt. Poängen ligger lite till höger. Man kan gå turnover
Jag kommer gå side om. Antar att Victor går på något. Då kan jag race klart 3. Inbounds, outbounds, we don't know. Yes, jag kör turnoverkastet med praxis. Filip landar inbounds med några centimeter. Jag har lite besökare också. Yes, jag gjorde en bedrövlig putt. Viktor står. Jag gjorde en bedrövlig putt? Nej, du är king nu. Åh! Tar. Det var det. Då har vi spelat 9 hål. Står på hål 10. Som är 76 meter långt. Par 3. Går ner rakt fram. Står på en liten kulle där framme. Har OB hela högersidan här där det går en stig. Så det gäller att försöka ta sig förbi de här träden som ligger där så man har en putt. Även OB bakom på en om man går långt förbi träden. Stigen går i högersidan sen bakom. Jag går med min soft tactic. OB med en putt för par, va? Ja, par putt bör vi ha. Johan Tom. Törna. Eller bara lägg dig. Ja då. Det är bra. Efter 9 hål. Mörkret har väl inte riktigt kommit ännu. Så jag tänker att jag hoppas att... Hoppas att det går att se på filmen våra kast och liknande. Mina blåa diskar försvinner lite. Exakt. Och ganska mörka diskar på vissa. Ja. En sak jag vill slå ett litet slag för här i Eslöv, det är ju kiosken de har här. Som är jäkligt trevlig. Som stänger dem typ. Exakt. Tyvärr så stänger de snart och den har öppet sommartid. Mm. Men försöker man ha på sommaren så är det jäkligt trevligt. Sitta där, ta en våffla om man kör mer än en runda eller liknande. Det är inte så på förresten den här brannan. Ja, exakt. Man kan lätt köra på en 2-3 varv. Exakt. Så att, men vi... Det vill vi höja ett var, eller lite så tips för om man ska hit. Nu har vi birdie-lucken. Jag kan inte vända kameran, vet inte hur man gör. Där är vi. Korgen har vi där. Mina OB, tyvärr såg jag. Jag som är så lång lyckades se över kullen. Eller nej? Jo, den är OB. Klossarna är där. Precis. Ja, tyvärr OB, men vi har en birdie-putt ändå. Yes. Skogsmullepatrullen är på ingång. I skogen. Birdie-luck, vi har alltså OB rakt bakom. Det där är en bra putt. Riktigt bra. Mycket snyggt. Snyggt. Stabil putt, Victor. Yes. Hål 11. Går på 10 nu efter en snygg birdie från R. Victor. Båda kast faktiskt. 68 meter, par 3. De har byggt upp en liten mur där. Korgen ligger liksom på andra sidan där. Tredelade skär. Så att muren på högersidan där gör att jag väljer en sidearm. Så att flexa den runt trädet lite. Inne på fairway bakom muren. Yes. Jag provar backen igen med praxis. Oh, synd. Typ pest eller kolera. Victor så där vid minin. Jag ligger där så att korgen är på andra sidan detta staketet. Jag provar en pig. Se vad kommer sån här korgen.
pärna. Oh, bra kast. Mycket bra. Parkerad va? Ganska. Mycket bra. Yes, jag ska försöka mig på en jumppack. Bra försök, tyvärr inte. Piggen, parkerar vid korg. Det gick. Då är vi på hål 12. Riktigt svårt hål att göra. Det är 65 meter långt, så det är inte längre som är det svåra. Har trea. Vid korgen står där. Finns ju en gap här. Du har mandelträdet. Ja, mandel. Så där kan man inte gå. Så att det är ju en hög anhalter. Och du ser... träd och löv och skit där uppe, där man vill kasta, så att det brukar bli lite blandat resultat där. Jag testar en Skygun 4. Mycket färg, men det var inget bra kast. Klassiskt hål 12 här kast. Faktiskt. Yes, vi provar praxis. Tredje, fjärde gången helt nu då kanske. Ska jag gå detta? Nej. Ganska liknande resultat. Kan se om vi kan göra den här liten run här nu. Bra bit i korg. Jag ska prova någon form av layup. Alltså det där är inte heller bra. Bara rätt hål. Yes, inte optimalt läge. Efter andra kastet. Men jag löser paret. Får vi nog vara nöjda med ändå. Då är vi på banans absolut i överlägset längsta hål. 115 meter på 3a. Jag tättar det lite, jag ska tillägga. Rakt fram. Korgen ligger in till höger. Tufft hål. När man inte har den distansen. Vilket jag inte har. Inte jag heller. Går med rive. Sidearm. Så det lagt bra ut, strax innan lite trädet. Lite hög, men... Vi har den absolut dyraste disken på 10 i alla fall. First round Falk. Vad är det för en disk? First round Falk. Let's go. Kast 2 totalt nu. Let's go. And it is magical. Det är skogen och grejer igen. Ja, skogspatrullen är på grej. Skulle spela lite längre, lite lättare gap. Och där har vi paret. Gutt! Jag kan få runt den här. Ska jag bara försöka gå så? Yes. Oj. Oj. Ah, ja. Vi har paret. Då är vi på hål 14, tog oss igenom hål 13 med par, vilket är bra. Hål 14, 71 meter par 3. Korgen är lite till vänster, så det ska vara ett ganska standard här som kast. Och där gjorde du precis hålet mycket svårare genom att säga så. Ja, jag stod och snackade dynga om att det var lätt, så att nu är det Viktor stor. På detta helt omöjliga hålet. Prova samma typ av disk.
Se om dyrare diskar flyger bättre. Jaha. Det är ett skit jag tänkte på. Yes. Skit. Det var ett skit. Gå i, gå i. Åh, vad bra försök. Det började bli tufft med mörkret, men vi kör. Bra putt. Vi är på hål 15. Har inga uppgifter på detta. Par 3 är det. Hålen är in till höger. Lär väl inte säga någonting nu, misstänker, för det börjar bli mörkt. Men det är två, vi tog med lite där, några träd i mitten. Man kan gå båda sidan om den. Jag kommer att gå splice. På det viset. Se vad som händer. Så är det. Det finns en väg här som är obe. Jag vet inte om den, jag vet inte om den landar där eller kanske hos grannen. Jag ligger på ett trottoar precis framför grannen. Jag ska prova samma sak med annan dit. Hoppas på ett mycket bättre resultat, Daniel. Ni såg inte det, men jag tror den är typ parkerad alltså. Tydligen så spelade kameran och sett spratt, så de var inte så riktigt så parkerade som vi hoppades på, men där har vi korgen. Det är korgen som vi tar. Så. Provar vi igen. Ja då, bra. Yes, inte mycket sol på. Vi är på hål 15. Nej, 16 är vi på. Har inga uppgifter. Har trea. Går en rakt fram. Kan väl vara en 70-75 där någonstans. Jag går med min peta. Inte helt långt ifrån, va? Nej. Yes. Brukar jag köra turnoverkastet, men prova for henne. Eftersom Fille parkerade så bra. Blir totalt dödad av det trädet som är där framme. Det var ett bra kast, det var synd. Jag tycker att de andra trycker. Så är det när vi inte vana vid birdieputtarna på ett tag. Ja, det var klantigt av mig. Bra, Victor löser det. Jag håller på att byta hela min väska till bara Discmania. Så min tanke är att jag ska börja putta med dessa. Jag har Roach nu. Så det var det jag bytte till de puttarna nu, precis på den putten. Dåligt, dåligt. Det är sista hålet, hål 17. Inga uppgifter på detta heller. Jag misstänker att det är ungefär lika långt som förra hålet. Däremot så är korgen skymd. Man ser inte den från 10. Över ett litet krön och sen så går det lite ner för att se korgen där. Par 3. Går min P1 igen. Yes, prova praktiken för ungefär samma kast som Fille tänkte sig. Den är riktigt... Kommer den? Nej. Ser att den är lite för lång. Ja, bra kast. Mina damer och herrar, vi är parkerade. Magiskt. Bra, Victor. Så ja. Dags att avsluta detta.
Hål 18 är vi på nu. Med en skylt för en gångs skull. Med en skylt, ja. Exakt. Perfekt. Då vet vi om att det är 75 meter långt. En par trea. Och kojen ligger ungefär rakt fram här. Men där är ett hyzer gap som är main luckan kan man säga. Som man siktar på. MD3. Provar något lite långsammare, stabila. Tack. Det är svårt att se denna disken i luften, men den är, när man ser den lite, den är bra. Bra kast. Så vi kan avsluta detta med en birdie, Fille var lite närmare. Jajamän. Den är stabil. Klara alla 18 hålen. Vad säger vi med Slö, Victor? Nej, men det är en trevlig bana. Inte så svårspelad. Nej. Så, om man jämför med vad vi har kastat. Ja. Så den passar väl fler typer. Vill man vara riktigt bra så måste man kunna putta bra och sätta sina linjer. Mm. Även om man missar sina linjer så kan de ganska förlåtande ruffar. Så att par är ju ganska lätt att rädda om man spelar smått. Absolut. Det är en bana vi har spelat ganska mycket. Kan vi väl tillägga. Kan vi den innan och utan. Precis. Sen är jag ju alltid, idag blev det lite tufft i slutet när det mörkret kommer. Och det sätter ju lite, vad ska man säga? Ja, svårt att fokusera. Svårigheter i huvudet, liksom så. Det är bara svårt. Men det är en trevlig bana. Ligger i en stads, alltså i en park. Ja. Så att det är ju mycket andra människor i rörelse här. Jag hade tur idag att det inte var så mycket. Kan ofta vara mycket barn som leker på lekplatser och liknande. Men jag tycker väl ändå att den är, den funkar att spela bra ändå. Mm. Det kan bli lite väntande ibland. Sen som vi sa är det en kiosk som är, brukar vara öppen på sommaren. Exakt. Kiosk, toaletter är det då också. Riktiga toaletter. Precis. Ja, nej, ja. Men det är väl en bra bana. Mm. Kanske mer, alltså lite som du är inne på, lite så här putter och midkast lite mer egentligen. Ja, saknar väl de här riktiga. Inte ja, det är inte de här distanskasten på samma sätt. Utan det är mer, ja men det är ett trevligt komplement till banor som vi har i närheten som Bulltofta, Sankt Hans, liksom de här som är, känns mer som bombarbanor för oss i alla fall. Yes. Betyg, vad säger vi? Tyvärr har någon pillat bort typ, eller inte typ, alltså skyltarna till, som, till så att de får gärna komma upp. Annars så är det inte mycket att klaga på. Nej, jag tycker också för det som banan är till för, liksom det här putt mid, är den riktigt bra ändå. Man har lite olika typer, man kan testa både Anheuser och Heiserkast och straight och alla, hela mixen. Så att det är en bra bana. Det är bra T-pads, plattor. Mm. De blir hala på när det är blött. Blött kan jag ju med inte, det där. Inte supernice. Men då var det inte blött så då kan vi inte klaga på det. Exakt. Men jag skulle säga 4 av 5 till, det, till hur den är skött. Och instämmer. 4 av 5. Håller med. Absolut. Men ja, det var allt för mig. Allt för denna gången. Ni kan ju kommentera om det är någon bana ni vill att vi ska besöka. Exakt. Så ska vi försöka ta oss dit. Precis. Ja. Så ser vi vad det blir nästa gång. Yes. Vi ses. Ha det gott. Tja. Tja.